forskning. Ja. Det här med boken var efter resultat. Ja men gud, luft gick bara ur, kände jag. Vilket rövprogram. Det var det sämsta programmet på väl år, definitivt var det ju det. Absolut. Och då tänker man så här, kan det vara sämre än det första? Ja, det kan det, bara landslide liksom. Ja, för Lena var ju ändå Lena. Lena var ändå Lena, och det fanns ändå liksom försök till humor där på något sätt. Mm. Det gjorde det väl här också, men det var ju bara så dåligt så det finns inte. Jag försökte vara positiv efter förra veckan, för att folk var så arga över bara, men nu kommer det bli piss, och jag bara, vi vet inte vad Timbuktu kommer göra. Men alltså, så här, fortfarande, mitt stora problem är ju liksom innehållstomtarna. Den som sätter ihop programmet är liksom, ska ju inte göra det. Nej, men så är det ju faktiskt. Alltså så här, Timbuktu inleder programmet genom att sjunga Flickan och kråkan iklädd liksom Nannes evig kärlekkläder, typ, alltså rokoko-aktigt. Mm. Och vad, så här, vad har det med Mello att göra? Varför sjunger han inte en Mello-låt? Det är helt obegripligt. Och dessutom så i senare programmet så sjunger han också en ny singel där de väver in Alla vill till himmelen. Ja men wow liksom. Det har ju liksom ingenting med Melodifestivalen att göra. Jag tycker också att det är lite nervöst att de hela tiden också är så här. Åh, tack för att vi fick en glimt av det som hände utanför Mello. Bla bla. Men vi har ju utanför Mello typ resten av året, kan vi inte få vara i Mello när vi ändå är i Mello? Exakt. Det fattar inte. Och jag menar inte att inte Timbuktu ska vara med här. Nej. Men just det där köttet om att få en inblick i livet utanför Mello. Det är som att vi som ser på det här programmet tittar bara på det programmet. Ja. Sen resten av året så stänger vi av tvn, lyssnar inte på musik, vi vet ingenting. Vi är bara bullshit. Och varför vill vi göra det? Varför vill vi ha en inblick i den världen? Typ som att det är så här, den riktiga världen, vilket stör mig ännu mer. Liksom. Det är så här obegripligt. Det här Mello ska ju vävas ihop med allting. Det ska ju liksom inte ses som någon så här reservat där vi under 6 veckor liksom tar på oss en boa och dricker bubbel. Nej, men jag måste säga, alltså, dels det, alltså just Timbuktu som programledare, fine. Sen så finns det liksom, det finns ingen, sen varken han eller Christer är jättebra på att leverera manus, och det blir lite konstigt när båda liksom är lite så här, ska försöka styra varandra. Ja. Men den biten är väl okej, skulle jag säga. Men när han sjunger sin egen jävla låt, att Sabina Dudumba, Dumba, det är som jag. Det är som jag i det här programmet. Nej, men att hon också kommer in, vilket är så här, jag visste hon skulle ju förmodligen varit programledare då. Det har väl Tobbe redan avslöjat en gång. Men så det enda som blir kvar var en tumme att hon får göra en låt. Men det blir så fruktansvärt random. Då kommer hon in och bara göra en låt som inte har med någonting med saker att göra. Det tycker jag är fruktansvärt. Och sen de här Leif och Billy-mupparna. Och det är väl en sak. Det kanske är någon som tycker att det är kul. Det är väl populärt. Men du sa en jättebra poäng där. Det är väl okej att man plockar in ett humorgäng som är känt på SVT och använder dem i ett program. Sen tycker jag att allt de gör är bajs. Jag tycker det är skittråkigt, barnsligt. Eller det är inte kul bara. Nej. Men det är en annan sak. Men varför plockar man in en manlig duo när programmet leds av en manlig duo? Då är det bara, då är det liksom 4 gubbar som gör det här programmet. Det är så onödigt. Alltså det finns roliga kvinnor också. Det hade varit ett utmärkt tillfälle då att fylla på med det där och ha en kvinnlig duo. Mm. Som hade kunnat vara lika dåliga för den delen. Men jag förstår inte, men det finns inget tänk. Man tänker ju inte. Och låtarna blir sämre. Alltså vi har ju suttit och tittat på rep och tyckt att det var ganska bra låtar. Ja. Sen tittar man på dem i programmet och då tänker man, det här är ju bara Tussa och Charlotte. Resten behöver vi inte se. Vi kan titta på MGP imorgon istället. Ja. Liksom. Och det, ja, precis. Det stör mig mest. Vi sitter här liksom 4 stycken vrålfans och vill tycka om det här. Vill älska det. Jag är helt med på det så här Billy och han, vad heter han? Leif och Billy. Liv och Billy-spåret, att det är skittråkigt. Men jag förstår att det är där. Jag förstår att humorn, att det kanske kan tilltala någon, så det kan inte säga så mycket om. Det är bara det att jag inte gillar. Nej, det är trams, liksom. Men just den här liksom könsgrejen. Men alltså, så här, fortfarande är valet av Timbuktu så fruktansvärt orimligt, tycker jag. Mm. För det har liksom, då får man ju i sådana fall, då måste han ju i sådana fall komma in i det här genom att sjunga. Han ska ju in i Mello. Mello ska ju inte ut. Nej. Det är det som är problemet. Det är det som är grejen. Mello ska ju inte bli Mello ett avsnitt. Varför skulle det bli det? Ja. Utan Timbuktu ska ju in och bli Mello i ett avsnitt. Det är det som är grejen, men man tänker ju precis tvärtom. Och här är samma slapphänthet som jag blir så jävla förbannad på i första programmet. Att varför låter man Lena sjunga sin nya singel? Det är obegripligt att starta Sveriges största Mello eller liksom underhållningsprogram med det. Och så startar man det här med liksom en så här
avskalad rokoko-variant av Flickan och kråkan som från början är en förjävlig tråkig liksom, och, så här, och dyster text. Och sen så bara, så sjunger han liksom, alltså, och det är inte så här peppigt eller någonting. Nej, nej. Det är, jag tänkte säga såhär, om man hade gjort det typ i en slagerkostym, klassisk slagerkostym, då kanske det hade varit någonting. Men det behövs inte gjort med någonting. Eller om man hade gjort en rokoko-variant av slagers. Så att det blir något sånt mellogrej. Så det hade ju varit det absolut mest logiska, ja, tycker jag. Så kommer han in i det här, för det enda som händer är att han är typ i sista rutan klär ut sig till Per Herrey i de kläderna som de andra de vann. Det är typ den enda gången som Timbuktu gör någonting som är mello. Mm. Vilket han ju skulle gjort hela tiden. Det måste ju vara själva grejen. Jag säger det en gång till. Tar man in någon som inte är mello så ska ju personen vara mello, för det här är mello. Ja. Det är inte så att mello inte ska vara mello. Jag fattar inte det. Nej. Mello. Men jag tycker jag är bara så besviken på allting. Mm, det är så jävla tråkigt. Nej, det var så kul för mig. Men jag skulle komma till var att här sitter vi liksom fyra superfans och tittar på det här och skriver om det och tycker till. Och känner så här, nej men vet du, vi skiter i det här programmet idag, ja, och tittar på norska uttagningen istället. För den blir nog mycket roligare. Mm. Vilket den säkert kommer göra. Ja. Och sen när vi till och med som har... Och som älskar det här och åker runt på det här och bara ser fram emot det här i så många månader, känner att bara såhär, nah, we're good, vi behöver inte se det här. Nej, jag har sett det nu. Ja. Vi kan bara vänta att resultatet kommer, vi behöver inte se liksom. Så är det någon som sjunger fel imorgon så kommer vi inte kunna prata om det slaget, så vi behöver inte se. Nej, precis. Ja, det kommer vi bli informerade om i alla fall. Nej, ja. Men jag bara, usch, gud vilket tråkprogram verkligen. Mm. Det är så många feltänk och det är så obegripligt också, det är så stömmigt. Det är av allting, det är så mycket som stör mig. Men det är just den här grejen dessutom att under det här året så har de haft så mycket tid på sig att jobba med konceptet. För programledarna blev ju klara väldigt tidigt. Uh-huh. Så att man måste ju kunna jobbat med det här och haft framförhållning och liksom väva in skämt från tidigare veckor eller någonting. Jag kommer att ta som är vykorten. Som, jag säga, som man gör liksom nya, alltså som var så fruktansvärt roliga förra veckan. Och de artisterna som fick en jäkla kurs. Nu ska de sitta och läsa i en billig bok. Som någon, alltså, hittar på grej och läsa om sin historia. Vilket är så här, ja, men, de ska berätta vad de har gjort mellan åren 2002 och 2021. Då. Precis, under den här mellanåren. Precis, när Christer har hållit i turnén. Och det hade man ju kunnat göra jätteroligt med så här snabba klipp. Snipp, snabb, snopp. Var kom det där ifrån? Nej, hej sexuellt utsvulten. Snipp, snapp, snopp, tack. Att man hade liksom så här klippt det på ett kul sätt. Men det är liksom så här, det är begravningsmusik i bakgrunden. Aj, samtidigt som liksom de sitter och läser ur en bok som liksom, så det är så taffligt gjort också. Att de har så här, att de har den här papperspermen runt en vanlig bok. Istället för att trycka bokomslaget så att det hade känts lite lyxigt. Den enda som har någonting vettigt att säga är ju Tusse, för att han har en historia att berätta. För det är ju hela hans liv. Han föddes ju 2002 första året. Och har ju liksom varit med om en massa saker i sitt liv som blir väldigt intressant. Men annars, jag menar, det är inte jätteroligt att höra om mustasch. Speciellt inte efter det som har skrivits. Det blir lite konstigt. Och Assegård och allt det där, det blir liksom... Det säger ju ingen, alltså... Let's face it, de flesta av oss har inte haft så jävla roliga liv. Även om man är känd så har det hänt sådär, men mycket händer inte. Det är så här, då träffade jag min man och... Sen gjorde jag det, och sen gjorde jag det. Och sen, vi kan ju liksom, jag älskar ju Perrelli, men nu kan jag hennes livshistoria, och det kan alla mina vänner också. Ja, och hon har pratat om sina missfall nu i flera program än vad hon har dött människor i covid. Det är bara, det är liksom så mycket program. Och jag förstår att det berör. Alltså, ja, det är så här, det, och det är inte så konstigt, men det blir så här konstigt sammanhang bara. Ja, jag tycker också det. Det är liksom... Ja. Jag bara säger, och de är evighetslånga, de tar aldrig slut. Nej, de pratar och pratar och pratar och pratar. Så som att inte programmet var dåligt från början eller tråkigt, nu blir det ännu sämre av att höra de här jävla vykorten. Mm. Vem är det som gör det här? Vem kan vi skicka bajs till? Ja, men det spelar ingen roll, för SVT kommer ju ändå hävda att det här är världens bästa turné. Ja, det spelar liksom ingen roll. Att det är liksom en miljon mindre tittare utan covid, fast det inte finns någonting att göra i Sverige. Det är så vansinnigt. Snacka om att så här dunka huvud i väggen och bara, vi är förträffliga, vi är skitbra på det vi gör. Men alltså, nej, det är ni inte. Ni har fått liksom slagerfansen att vända programmet ryggen, och då är vi liksom väldigt, väldigt, då är vi på väldigt, väldigt tunn is skulle jag säga. Ja.
För grejen är så här, såg man första veckan så känner man så här, nej, det här var inte något speciellt. Och så hör man de som var kvar att de säger, men gud, det är så lurigt också. För då har, missar då, man någonting förra veckan? Precis, då bara, men gud, var det så bra som folk säger? Och så kanske de så här, pratar med bekanta och de bara, det var jättebra. Och så bara kopplar de på tvn igen efter att ha stått över vecka två. Och så bara, då blir det ännu sämre än vecka ett. Ja. Så Pernilla och, vad heter det? Per Andersson, de har ju en enorm uppförsbacke nästa vecka liksom. Mm, gud. Ha? Ja. Någon programmet. Låtarna. Vi har ju liksom inte ens nämnt låtarna. Nej. Har vi ändrat oss på något? Så vi behöver inte gå igenom låt för låt. Men har vi ändrat oss på något? För jag bara säga, ja, jag prata. Nu är det jag som håller på längre än 90-talsomröstning. Men jag är orolig för Charlotte. Jag tror att jag har tappat hoppet. Ken, ge mig styrka. jag tycker att Charlotte och Tusse är helt överlägsna. Ja, Tusse är ju överlägsen. Så det överlägsen. Går inte ens. Det kan bli ju inte ens vara nervös. Killar är jag aldrig orolig för. Nej, för han är så bra, låten så bra, allt är jättebra. Charlotte, visst, men vad skulle slå ut Charlotte då? Contagious? Nej, nu börjar jag känna att Klara kan göra det. Klara? Tror du det? Inte ja. Lisa? Nej. Klara alltså. Ja. Jag fick bara någon sån här vibb idag. Jag vet inte varför. Hon är ju jävligt bra. Hon säljer ju det där så in i. Jag tycker låten är lite bättre. Där pugler jag lite grann. Jag tycker att den blir lite bättre för varje gång jag hör den. Mm. Jag tycker fortfarande att den saknar någonting. Den saknar ganska mycket. Men paketeringen och hennes leverans gör att, så här, att det känns lite så här Eurovision. Jag får lite så här. Jag kanske är helt ute och cyklar, för jag har ju aldrig rätt. Jag har ju sällan rätt i sånt här. Men jag får bara någon så här skrällvarning där. Vad härligt. Jag gillar ju henne. Ja, jag gillar ju henne också. Men Charlotte kommer ju absolut sämst andra chansen. Det finns liksom ingenting. Nej, nu är jag bara där. Men hon kommer bli femma. Nej. Jo, först var det Jessica, sen var det Patrick Sean. Och sen the kiss of death. Men Charlotte gör ju typ en Anna Bergendahl-grej. Det är ju faktiskt nästa smashen. Du kan ju jämföra det på Patrick Sean. Nej, jag vet. Men nu, det är bara för att jag känner att folk bara, nej, men hon har gjort sitt. De tycker att hon, vem tror hon att hon är liksom? Folk älskar och hatar Charlotte. Nej, jag tror att folk är ganska konservativa. Däremot så skulle jag jättegärna vilja räkna ut både Mustache och Elisa, som jag verkligen inte tycker är någonting någon av dem har. Men jag tror att båda de kan ha chanser på andra chansen också. Ja, men rocken förstår jag inte alls. Nej. Det behöver inte ens och går rocken till final så blir jag inte förvånad, men jag blir otroligt uttråkad. Jag blir uttråkad, men främst arg. Ja, det kommer ryka mer än vad det gör i Klara Hammarströms nummer. Muffla, men jag, däremot så tycker jag det vore jättekul om Elise går till andra chansen. För jag gillar ju den låten jättemycket. Och du kan skratta. men hade det inte varit Elisa hade räknat bort den, så vi har gjort med Sonja alla där. Men nu när det är Elisa så känns det som att de har gjort det så här. Jo, men när den där kvinnan i gröna klänningen från förra veckan kunde ta sig till andra chansen. Ja, men då måste ju den här ta sig till andra chansen. Ja, det var ett underbart möte ändå. Ett duellmöte. Ja, jag skulle vilja hoppas att Hårdrocken kom femma. Det här ja, det var ju fan det bästa. Ja. Men det där, vad jag vill är Tusse och Charlotte i final och sen Klara och Elisa till andra chansen. Mm. Egentligen vill jag att Alvaro ska gå till andra chansen, men det kommer aldrig hända. Det kommer inte hända, nej. Där drar jag gränsen för förhoppningar. Det kommer inte hända. Jag tror att Emil och Alvaro tror jag är längst ner. Ja. Mm. Det skulle jag säga. Ja, och det är jag inte förvånad över heller. Ja, precis. Nej, men det är där vi landar. Mm. Ja. Tippningen får ni kolla på kurs.se. Vi har inte riktigt bestämt oss. Nej, precis. Det kommer vi... Det kommer vi brottas om här i köket. Endast iklädd rosa boa. Och ingenting annat. Ja. Nej, men det var väl det kanske. Som sagt, imorgon får vi se då. Kanske vi kan berätta lite om Norge imorgon istället. Ja, precis. Gud vad roligt. Vi kommer ju ändå ha ett resultat. Och ja, det kan komma. Jag kanske imorgon när vi ses så kanske jag är rosenrasande. Jätteledsen. Jättefull. Så det lockvullet i alla tre länderna. Ja, det finns ju en möjlighet att det vinner i Finland. I Norge tror jag inte. Nej, inte det måste bli Keino eller Tix. Ja, det tror jag också. Så sitter vi där med rock i alla tre länder och jag bara orkar inte. Nej, då är det inte roligt. Nej, men det borde ta nya tag, för jag har ju... Nej, det har jag inte heller. Va? Jag tänkte säga att jag har Jessica Andersson att se fram emot i finalen eller andra chans. Men det har jag inte heller. Ja, men...
Du har dotter. Ja, dotter har jag. Men det är inte samma sak. Jag vill ha min slager i final. Men den är ju imorgon. Du har inte tävlat där. Jag vet, men det är bara för att jag känner bara på mig att jag kommer bli... Nu tappar vi inte Perrelli-peppen här. På något sätt. Det ska vi inte göra. Perrelli till final, chip-chop, nu kör vi. Vi syns imorgon. Hej då!